12 och 96 för matte 2c, matte 2b, matte 2bc, 44, 13, eller, kapitel 4 om man säger så. I en laborationsrapport har Theia med ögonmått anpassat en rätt linje till fyra mätpunkter. Bestäm ekohunden för den linje som Theia har ritat. Så en värde på den är 2 som ni ser där kanske. Och sen som ni ser är det en halv då. K-värde. Så har vi y är lika med en halv x plus 2. Och skulle vi avläsa det också. Bästa möjliga linje. Så vi kan hitta det. Meny. Start. Nej, exit. Så har vi fyra punkter. Det är de x-punkterna är 2. Och sen 2, 3, 4. X-punkterna, 4. X-koordinaterna, förlåt. I de punkterna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 7, 8. 8. Så. Och y-koordinaterna är 1, 2, 3, 4. 4 först. Och sen 3. Och sen 4, 5, 6. Och sen 6. Och sen 1. 1, 2, 3, 4, 5. Så. Så har vi graf 1. Ser ut så. Ta kalk. X. F2. Sen har x plus b. Jag ska göra 0,3 x plus 3. Enligt det bästa ska vara y är lika med 0,3 x plus 3. Det är det bästa som mina räknaren ger till oss. A är negativ 0,3.